Någon som vill komma på min fest? Vill någon av er komma på min fest? Hej! Marängsvish! Ja, ta med två! Kul! Två var! Kul! Vi ses på fredag! Megafest på fredag, hemma hos mig 17.30 här. Varsågod, kom! Nej, du hade redan fått den, ja. Megafest, popcorn, marängsvish! Tjejfest? Ja. Får man komma? Absolut! Får man ta med sig någon? Ja. Hur många? Ja, max två. Några fler kanske? Nej. Livet är fyllt av massa problem. Som att få slut på surf, försöka bli modeinfluencer, avleda lärare och klura ut hur många jag kan bjuda på min fest. Vilken tur då att vi har min polare Elin till vår hjälp. Hon kan svara på alla våra frågor med den enda metoden som går att lita på. Matte. Hon har forskat och hon undervisar i ämnet. Kingen på matte helt enkelt. Det här är Vi räknar på det. Elin, hej! Jag har ju en fest på fredag, en megafest. Och jag har bjudit två personer och alla som kommer på festen får ta med sig två personer. Hur många kommer vi att bli? Åh, jag har sett det! Jag sitter här och värmer upp lite. Jag tänkte vi kunde räkna på det här med hjälp av mönster. Du bjöd två kompisar som får ta med sig två kompisar var. Det blir fyra som de bjuder. De fyra får sedan också bjuda med sig två kompisar, alltså åtta till. Så när vi ska räkna ut hur många som kommer på festen, då kommer vi behöva räkna ett. Megafest på fredag. Plus två. Plus fyra. Plus åtta. Plus 16. Plus 32. Plus 64. Plus 128. Det här blir två olika mönster. Dels har vi hur många som bjuds i varje steg. Och där ser vi att det dubblas hela tiden. Men det var inte det du frågade efter. Du ville veta hur många som blev bjudna på festen totalt. Och för att kunna se det, då måste vi studera ett annat mönster. Om din inbjudan bara färdas ett steg så blir det du och dina två kompisar på festen, alltså totalt tre gäster. Om dina kompisar bjuder två var ökar antalet gäster med fyra, så ni blir totalt sju personer. Hinner inbjudan färdas ett steg till ökar antalet med åtta, alltså totalt 15 gäster. På det här sättet kan vi räkna fram hur många ni totalt blir då inbjudan färdas ytterligare steg. Om man tittar på det här mönstret så ser vi inget enkelt samband som i mönster 1. I mönster 1 handlar det om att upprepade gånger multiplicera med 2. Så antalet inbjudna i exempelvis steg 4 får man om man beräknar 2 upphöjt till 4. Men i mönster 2 syns inte en sån enkel formel. Ibland kan det vara svårt att hitta det samband eller den formel som gör att man kan räkna fram nästa tal i följden utan att behöva göra alla steg emellan. Men om vi jämför våra två mönster med varandra så ser vi att det totala antalet personer är precis en mindre än de som kommer att bjudas i nästa steg. Vilken tur! Då får vi en snabb metod för att räkna ut hur många det blir totalt på festen om din inbjudan hinner färdas exempelvis 10 steg. I det elfte steget skulle det bjudas 2048 gäster, så om din inbjudan hinner färdas 10 steg innan fredag så blir det 2047 personer på festen. Hanna! Men Hanna, det är ju en teoretisk beräkning. Risken att 2047 personer kommer på din fest är nog inte så stor. Ja, alltså det kommer ju finnas gratis popcorn och gratis marängsvish. Så att... Ja, jag förstår. Ja, risken finns ju. Men om vi gör så här istället, att du säger att varje person får ta med sig en kompis var. I så fall blir det ju bara två personer extra som bjuds i varje steg. Och om din inbjudan hinner färdas 10 steg, då har du alltså 2 gånger 10 plus dig själv, 21 gäster på festen. Det kanske blir lite mer lagom. Ja, det låter ju skönt. Alltså, jag skulle ju kunna haft en fest för 2000 pers. Vad är mer där med popcornen? Ja, just det. Och marängsvissen. Ja, det heter väl ändå swish, va? Fast det heter swish. Marängsvish? Marängsviss. Marängsvish. Egentligen heter det marängsviss. Swish. Swish. Vi ses på festen.